Nu har det blivit dags för er att börja tillämpa de kunskaper om derivata och deriveringsregler som ni har lärt er. Och jag har tagit ett exempel, nummer 11 från blandade övningar eller uppgifter eller vad det heter i slutet av kapitlet. Där det handlar om katter. Och då är det så att antal katter K på ett katthem kan under 20 månader framöver uppskattas med funktionen K lika med 31 gånger e upphöjt till 0,05 t. Och t det är tiden räknat i månader. Så för det första ska vi beräkna antal katter som finns på katthemmet efter 12 månader. Och sen beräkna ökningen av antal katter när t är 9, så alltså efter 9 månader. Men för det första antal katter. Ja, k det står ju för antal katter. Så vi kan ju använda den där formeln rakt upp och ner. Och nu ska det vara efter 12 månader. Så vi sätter in 12 på t. gånger 12. Vi förenklar lite grann. Gånger e upphöjt i. Och det där blir 0,6. Ni använder räknare såklart. Och sen kan vi slå det här. På räknare. Ofta som sagt slår man 0,6 först. Så jag slår 0,6. Och så e upphöjt i det. Och sen svaret gånger 31. Och då får jag 56,4856 och så vidare. Avrundat till 56. Så 56 katter kommer att finnas efter ett år eller 12 månader på katthemmet. B. Vi ska beräkna ökningen av antal katter. Och ökningen och minskningen får man ju genom derivatan. Så vi måste börja med att derivera. Vi deriverar funktionen. 0,05 kommer då hoppa fram till 31. Jag skriver ut det. 0,05 gånger 31 gånger e. Och där uppe händer ingenting. Och 0,05 gånger 31, det är 1,55 gånger e upphöjt till 0,05 t. Så nu har vi deriverat. Så här ser funktionen för derivatan ut. Och nu ska vi använda den där nian. Vi ska räkna ut efter 9 månader. Vad händer då? Vi sätter in nian, 1,55 gånger e upphöjt till 0,05 gånger 9. 1,55 gånger e upphöjt till 0,05 gånger 9 är 0,45. Och så slår vi det där på räknare. E upphöjt till 0,45 och sen tar det gånger 1,55. Så ungefär 2,4. Så det vi kan säga nu, om vi nu ska svara, nu ska vi göra ordentligt här. Så efter 12 månader så finns det 56 stycken katter. Och på B. När T är 9, alltså efter 9 månader eller precis vid 9 månader, så ökar antal katter. De ökar med 2,4 stycken katter per månad.